Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var döden som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen avslöjade vi ännu en mycket stor pusselbit genom att lyfta fram det mycket viktiga i att allt tyder på att svenska högerorienterade baseballpoliser varit på utbildning och träning hos polisen i ett väststött land som ägnar sig åt gerillakrigföring mot bland annat kommunister i det terroriststämplade ANC. Vi lyfter fram att det otroligt farliga säkerhetspolitiska läget kring den topphemliga Stay Behind-övningen på mordkvällen äntligen gav mycket rimliga förklaringar till att Sverige hade lika stort motiv att dölja och skydda alla sina Stay Behind-poliser och att de därför fick ställa upp på att dra på sig misstankar för att skydda hela den topphemliga organisationen de själva ingick i. I förlängningen blir det även mycket rimligt att de i början snabbt skulle städas bort, men att det senare inte gjorde något att fokus låg på dessa poliser, istället för det mycket farliga Sydafrika. Vi lyfter såklart fram även i detta sammanhang hur otroligt sjukt det skulle vara att tro att någon av dessa skulle ha något med mordet på en av deras högt uppsatta medlemmar att göra, samma västledda topphemliga kuppförsvarsorganisation. Det är verkligen bara att använda detta helt orimliga argument, när någon försöker ens antyda det. Vi fick en bakgrund till att väst och CIA verkligen var de som har finansierat och organiserat Stay Behind, eller Gladio, som de hette i Italien, och att det är därför som CIA och USA har stort motiv att hjälpa till att mörklägga hela Palmemordet och även andra händelser som vi kommer till mer framöver. Vi gick även igenom den pinsamt genomskinliga tillrättalagda rapporten som gjordes för att vifta bort de svenska polisernas Sydafrikaresor, egentligen bara genom att jämföra mönstret i hur Palmeskenutredningen har hanterat uppmärksammade vittnesuppgifter genom åren. I denna del kommer vi att ta vid ännu en gång och fördjupa oss lite mer kring den pinsamt mörkläggande rapporten om baseballpoliser i Sydafrika. Vi måste verkligen sätta in hela denna rapport i sitt mediala sammanhang. Förstår man att rapporten är tillrättalagd och man förstår att det har initierats av att Statsradion tagit upp detta, ni vet samma statsradio som väldigt passande hade tekniska problem med en lampa och teknik under mordnatten när omständigheterna kring mordet skulle städas bort och mörkläggas. Då behöver man också förstå hur extra kritisk man måste vara till att alla rykten om baseballpoliser i Sydafrika faktiskt lyftes fram via radion. Vad var egentligen det bakomliggande motivet till det? Det är precis detta förhållningssätt och den utgångspunkt som ligger till grund för hur hela min utredning har bedrivits under så lång tid. Det avslöjar nämligen så mycket om hur olika saker som kommit fram i media, även när det har varit otroligt viktigt och relevant, har passerats utan en objektiv verklig kritisk granskning.
Nu är vi verkligen inne på folkbildning igen, kunskap som ni kommer att ha mycket nytta av när ni även ska förstå dagens medieklimat i vårt land. När ni väl förstår vad detta handlar om kommer ni själva enkelt kunna förstå 38 år av skenutredande och 38 år av skengranskande av ett skenutredande. Det kommer bli uppenbart vilka bakomliggande motiv som den så kallade mainstream-median fortfarande står för vad som händer idag. Ska vi börja med att förstå i vilken kontext som uppgifterna i rapporten har florerat kring. Vi har alltså 10-15 baseballpoliser som 1987 har varit föremål för flera händelser. De har i flera år redan innan mordet utbildats och tränats i Sydafrika. De kommer hem och försöker rekrytera fler med sina hetska högersympatier om att hjälpa de vita i Sydafrika. Precis på samma sätt, kring vad som hände på mordnatten, finns det såklart andra poliser som inte alls är inblandade och inte heller förstår vad allt det här handlar om. Det finns rimligen flera andra opolitiska och vänsterorienterade poliser som inte har en aning om vad Sydafrikaresorna har för betydelse kring mordet. Men att dessa utbildade poliser hålls om ryggen vet rimligen alla om vid rapportens skapande. Det är just på grund av att dessa högst relevanta rykten finns och troligen frodas, ju mer granskning som sker av baseballpolisernas förehavanden. Och gör man inget, kommer det bara bli värre. Det är då man väl regisserat helt enkelt lyfter upp detta i statsradion, och för att det ska bli trovärdigt, behöver det trots allt innehålla de ryktesuppgifter som faktiskt stämmer bättre med verkligheten. I detta fall 10-15 personer. Problemet blir om statsradion skulle rapportera 2-3 personer, att alla skulle förstå att statsradion är inblandad i mörkläggningen. Därför är det bara att utgå ifrån att ryktesuppgifterna stämmer med ryktena, men gissningsvis är det då ännu fler det handlar om i verkligheten. Självklart ska uppgifterna sedan spridas och delas i annan tryckt media för att nå så många personer som möjligt. I de flesta fall så återrapporteras bara uppgifterna, i vissa fall kontrolleras och vidare granskas uppgifterna mycket sparsamt. Det är knappt någon som verkligen går till botten med vad poliserna egentligen gjorde i Sydafrika, och ingen som verkligen försöker förstå varför de åker dit. Speciellt som det officiellt finns en helt annan inställning till den sydafrikanska regimen och deras apartheidsystem, som vi i vårt land fick otroliga propagandatal om av vår statsminister, som vid den här tidpunkten varit död i över 1 år. Varför är det ingen som egentligen försöker gräva i den diskrepansen mellan vad det officiella Sverige tyckte om den sydafrikanska regimen och vad man skickade svenska högerorienterade poliser på för utbildningar och övningar i Sydafrika? Därför att det bara handlar om att hindra spridningen, kontrollera och döda ryktet. Det är precis samma mönster som handlar om att statstelevisionen ska locka in vittnen från mordkvällen till att bli tystade och hotade genom Palmeskenutredningen. Nu när statsradion och annan efterapande media får framstå som att de faktiskt granskar och lyfter upp ryktesuppgifter, medan Säpo-chefen som fanns i polisens sambandscentral redan under mordnatten, Sven-Åke Hjälmroth, får visa sig handlingskraftig och tillsätta en granskning som låtsas utreder det hela. Den gamla Säpo-chefen får nu visa att polisen tar uppgifterna på allvar, vilket gör att befolkningen luras av att statsradion och media granskar utredningen. Polisen gör vad de kan för att utreda sig själva, och dagarna efter kommer det nya nyheter som överskuggar det hela. När media sedan inte längre gör någon uppföljning på det hela, försvinner det som en nyhet som lyftes upp och förmodligen rätades ut, eftersom vi hjärntvättats med att media och journalister är de som granskar makten, inte folket. Och skulle det blossa upp igen, skulle de bara hänvisa till uppgifterna i den pinsamt tillrättalagda rapporten. Att hela sammanställningen genomskinligt blir smått parodisk i sammanhanget spelar knappt någon roll. Att slutsatsen om hundtävlingar och bröllopsresa, när det egentligen handlar om baseballpoliser och utbildningar och träningar, kan lätt slinka igenom, eftersom svenska folket på denna tid verkligen hade ett alldeles för naivt och okritiskt förhållningssätt till svenska myndigheter och svensk media. Men, och det är ett stort men,
Den stora poängen är att man också tystar alla de oinblandade poliser som faktiskt vet att ryktena stämmer. Ni vet, poliser som inte ens fick berätta vad som hade hänt på mordkvällen. De poliser som inte ens fick hjälpa till i sökandet efter vårt lands statsministers mördare. Dessa ärliga poliser får helt plötsligt reda på att saker som lyfts upp i media inte ens kommer leda någon vart. Tror ni verkligen att dessa poliser kommer att fortsätta lyfta fram märkligheter om tuffa baseballkollegor som varit i Sydafrika? Vilken risk tar de då? Holmers egna livgarde, som han verkligen tagit under sina vingar. Holmér, som hade de styrande politikernas stora förtroende och härskande, klev in och tog över hela Palmeskenutredningen utan att ha löst ett enda mordfall i hela sitt liv. Det är alltså otroligt viktigt att förstå hur vi i detalj har blivit bedragna genom åren. Inte bara av politiker som haft fingrar i syltburkar runt om i världens konflikter, utan av svenska myndigheter som försöker skydda sina topphemliga gerillasoldater, ordentligt uppbackade av statsmedia och mainstream-media. Det är otroligt viktigt att förstå hur välregisserade dessa nyheter är från början, och att de ofta följer exakt samma mönster. Och hur en okritisk befolkning bara tror att vi har ett rättssäkert samhälle med objektiva och opartiska journalister och mediehus som verkligen granskar makten. Det är nämligen det här som ger ett tydligt exempel på det som det äntligen börjar talas om, att mainstream-media istället granskar folket åt makten i detta land och har gjort i flera decennier. Det är när vanliga människor för vidare rykten om poliser som utbildats i Sydafrika samtidigt som vår statsminister blivit avrättad för att han varit starkt kritisk mot den sydafrikanska regimen, som man förstår att hela detta förfarande har handlat om att trycka ner och tysta befolkningen och dess fria sätt att lyfta oegentligheter för att hjälpa makten att upprätthålla mörkläggningen. Man kan absolut föra en diskussion om avvägningar när det gäller det säkerhetspolitiska utsatta läge som Sverige befann sig vid denna tid. Men kom då ihåg att ingen av dessa hederliga, förtryckta och helt vanliga svenska människor hade någon som helst skuld eller ens insikt om Olof Palmes och Socialdemokraternas enormt stora dubbelspel runt om i världen. Det är dessa vågskålar vi behöver diskutera för att hitta en vettig balans i det demokratiska systemet vi kommer att behöva utveckla i framtiden för att det här aldrig ska inträffa igen. Det är dessa diskussioner vi behöver förstå hur vi någonsin ska kunna få journalister och media att granska makten och myndigheterna igen efter så många bortkastade år. Som ni märker är det också i efterspelet, efter Palmemordet, som man kan dra nytta av genomskinligt mörkläggande åtgärder för att förstå vad som har hänt före och under en stor händelse som ett svenskt statsministermord. Det enda vi haft. Det är även då vi ännu en gång måste ta oss ner virtuellt till Sydafrika för att förstå vad som hände med personerna där nere. Vilka som gick fria. Vilka som straffades. Hoppas verkligen att de flesta har börjat kunna se och förstå mer och att saker behöver sättas i en rimlig och relevant kontext. Att händelser placeras i ett tidsförlopp som verkligen kan säga något om olika motivbilder. Att det ofta finns ett före och ett efter händelser som kan förklara saker på ett mycket rimligare sätt. Det är därför vi nu kommer att återkomma till det märkliga efterspelet i Sydafrika. Det finns nämligen en otroligt viktig poäng med det som vi kommer att avsluta dagens avsnitt med. För er som verkligen vill kunna förstå olika motiv så kommer denna del vara en mycket nyttig lektion i hur man kan fortsätta drivas av en nyfikenhet, en önskan av att förstå och att det verkligen kan vara otroligt tillfredsställande. Det är nämligen först när man verkligen sätter sig in i de inblandade personernas situation nere i Sydafrika som man har en möjlighet att förstå mycket mer och mycket bättre. Man behöver då även sätta sig in i hur sjukt, vidrigt och fruktansvärt livet var, egentligen oavsett på vilken sida om konflikterna som de befann sig på. I första hand måste man förstå de oskyldigt drabbade och deras anhöriga. Förstå hur små möjligheter de hade att försvara sig och hur grymt de blev behandlade.
Det råder ingen tvekan om att det är dessa personer man först relaterar till, eftersom de ligger närmast den livsstilen och det livet vi själva lever. Men, för att förstå människan, i den kontext den befinner sig i, måste man ofta fokusera på förövarna, eller de på den andra sidan, för att förstå hur människor kan göra som de gör mot varandra. Är det verkligen så att Dirk Coetzee, Peter Castleton, Eugene de Kock, Craig Williamson, Rian Stander är monster? Massmördare som bara har ihjäl folk för att det är kul? Njuter de av att tortera, misshandla, mörda, stjäla? Är de primitiva djur som bara skulle ha klivit ut från djungeln och varit så framgångsrika i vad regimen företog sig? Eller är det bara mycket enklare att sätta denna etiketten på dessa personer för att slippa försöka förstå? Är det enklare att slippa sitta och lyssna på vittnesmål som berättar om hur fruktansvärda saker har drabbat verkliga personer? Är det inte bättre i detta läge att försöka sätta sig in i detaljer och verkliga berättelser för att försöka förstå? Att försöka förstå är inte samma sak som att förlåta och ursäkta. Det handlar om att förklara en händelse i en specifik kontext eller ett skeende över tid, som är relevant för att kunna ändra på något, om man skulle vilja. Ta bara de fantastiska banbrytande experiment som genomförts genom åren, som i alla fall förklarar hur människor beter sig när det finns auktoriteter, som pressar människor att utföra saker som de aldrig hade gått med på i en annan kontext. Det mest kända är Milgrams lydnadsexperiment, som verkligen kunde visa hur vanliga människor kan bete sig, beroende på vilka omständigheter de befinner sig i. Ett sådant experiment visar verkligen att det helt normala som både du och jag, i en helt annan situation, skulle kunna beta oss, på samma sätt som många vanliga tyskar gjorde under andra världskriget. Eller Stanford-experimentet, som Philip Zimbardo i ett fängelseexperiment arrangerade, där helt vanliga personer delades in i fångar och fångvaktare i en fängelsemiljö, och vad det gjorde med människorna, i de olika grupperna, i de situationer de befann sig i. Det visade sig att detta resultat mycket väl kunde förklara händelserna som uppmärksammades i Abu Ghraib-fängelset, långt senare. Att naivt inte tro att man själv skulle kunna hamna i denna stressade och pressade krigs- eller konfliktsituation säger egentligen bara mer om dig själv som människa än något annat. På ett sätt behöver vi förstå att människan har detta i oss, om vi ska överleva på planeten och överleva de krig mot varandra som har hänt och kan hända. När det helt plötsligt handlar om liv och död. Det är även denna förståelse som behöver lyftas fram igen när det mycket tragiskt nog utspelas rena gängkrig på våra gator med personer som verkligen förstår hur mycket liv och död det är inblandat. Att då vifta bort detta med att inga oskyldiga blir drabbade eller att det inte har med mig att göra, att dessa personer är så himla annorlunda som människor, blir då mycket farligt om man verkligen vill förstå och göra något åt det. Man behöver oftast bara förstå varför och i vilken kontext allt detta händer. Därför är det viktigt att förstå de sydafrikanska säkerhetsagenterna, speciellt som det har med Palmemordet att göra. Det är nämligen genom att förstå vad som händer med de olika individerna och vad som händer i samband med att den sydafrikanska regimen faller och hur allt då utkristalliseras. Vi kommer för enkelhetens skull utgå ifrån de kockbomben eftersom det vid denna tidpunkt faktiskt lyftes fram många intressanta detaljer i media. Vi har redan förklarat vilka uppgifter som Boris kom hem med 2 år tidigare när han till och med träffade justitieminister Dullah Omar och berättade om Rian Standers uppgifter. Vi börjar med att läsa vad Dullah Omar trodde om en sydafrikansk inblandning från Expressen den 4 oktober 1996. Om Sydafrika låg bakom blir jag inte förvånad. Om det är sant att den sydafrikanska säkerhetspolisen mördade Olof Palme blir jag chockerad men inte förvånad, säger justitieminister Dullah Omar. Under sin tid som medborgarrättskämpe utsattes han själv för flera mordförsök. Den 62-årige Dullah Omar är justitieminister i Sydafrikas första demokratiskt valda regering. Uppgifterna om mordet på Olof Palme är mycket allvarliga, säger han.
Jag har talat med ministern för säkerhet och ringt den högsta ansvariga åklagaren i Pretoria. Anklagelserna måste utredas så fort som möjligt. Ett problem är att inte en sydafrikansk polis kan förhöra huvudkällan Eugene Donkok. Han korsförhörs som vittne i högsta domstolen den här månaden. Vi får inte gå in och störa den processen. Så, om till och med justitieministern inte skulle bli förvånad om den sydafrikanska regimen låg bakom mordet, hur kan det då komma sig att knappt något om Palmemordet kom upp under sannings- och försoningskommissionen? Samma justitieminister som Boris träffade 2 år tidigare när han informerade om Rian Standers uppgifter och konkreta belägg, samtidigt som han framförde Rian Standers önskan om att få amnesti för det han själv varit inblandad i. Självklart ska Dullah Omar undvikande skylla på att TRC-processen behöver ha sin gång. Varför inte något mer om Palmemordet kommer fram, kommer vi till framöver, men det bakomliggande motivet till det är att båda sidor om kampen ville lägga locket på och låta TRC ebba ut hela processen. Egentligen finns det en enda bild och en händelse som bekräftar allt detta. Vi tittar och läser i Expressen den 2 oktober 1996. Rubriken lyder: Jag fick en chock. Första intervjun om mordet med apartheidledaren. För första gången uttalar sig nu den förre sydafrikanske presidenten F.W. de Klerk om misstankarna att hans regim låg bakom mordet på Olof Palme. Intervjun som han ger Expressen är sensationell. Han utesluter inte att den tidigare säkerhetsagenten och lönnmördaren Donkoks uppgifter om Palmemordet kan stämma. De Klerk tar emot i sitt kontor på Nationalistpartiets högkvarter i Pretoria. Byggnaden där han arbetar heter F.W. de Klerk-huset. Mannen som sätter sig vid det runda konferensbordet har satt djupa spår i sitt lands och Afrikas historia. Det var de Klerk som frigav Nelson Mandela ur fängelset, avskaffade apartheid och införde demokrati i landet. Därför tilldelades han Nobels fredspris tillsammans med Nelson Mandela 1993. Men innan de Klerk tillträdde vägen till försoning och demokrati, tillhörde han i många år den vita apartheidregeringen. Han innehade en rad ministerposter mellan 1978 och 1989, då han efterträdde P.W. Botha som landets president. Hur vill du kommentera påståendet att Sydafrika arrangerade mordet på Olof Palme? Det framförs av en person som har erkänt sig skyldig till en rad grymma mord. Anklagelserna bör undersökas i vanlig ordning. Bara efter en sån undersökning kan vi avgöra om det finns någon sanning i dem. De Klerk gör ett litet uppehåll. Sen säger han: I mitt uttalande som jag har gjort för sannings- och försoningskommissionen förklarade jag att jag och de kollegor som arbetade med mig när jag var president aldrig deltog i något beslut om att låta mörda någon. Vi deltog aldrig i beslut som godkände mord, våldtäkt eller den typen av allvarligare brott mot mänskliga rättigheter. De Klerk återkommer därefter till Donkoks påstående att den sydafrikanska säkerhetspolisen arrangerade Palmemordet. Jag tror att det är mycket osannolikt att anklagelsen är sann. Skulle den vara sann, vore det en helt obemyndigad handling. Jag tar inte bara avstånd från den av moraliska skäl. Jag säger också att ett sådant mord hade varit extremt kortsynt och dumt. Hur såg ni på Olof Palme? Han var statsminister i Sverige, ett relativt viktigt medelstort land. Jag chockades lika mycket över mordet på Palme som jag chockades över mordet på Kennedy. Hur viktig var Sveriges hjälp till ANC? Sverige spelade en viktig roll tillsammans med Norge och Danmark. Men dessa 3 länder kanaliserade sin hjälp till icke-militära mål, och det uppskattar jag. De ville inte bli direkt inblandade i den militära kampen och leverera vapen, utrustning och sådant. Hur vill du karaktärisera Eugene Donkok? Jag kan inte respektera någon person som har gjort de saker som han har gjort. Mer vill jag inte säga. Vem arbetade han för? Formellt tydligen för Sydafrikas polis. På vems order handlade han? På order av sin överordnade,
och nästa man på order av sin överordnade och så vidare. Det gick raka vägen upp till polischefen och polisministern. Men regeringen fattade bara policybeslut. Verkställandet av vår allmänna politik i specifika operationer följde ett bestämt mönster. I denna process, på grund av hotets karaktär och attackerna som dirigerades underjordiskt, användes hemliga fonder. Saker gjordes utan att man hade fått ett uttryckligt godkännande. Det är ingen tvekan om att det fanns en gråzon i vilken icke godkända aktioner genomfördes, i god tro. En del gjordes därför att de ansvariga var överambitiösa. Och några gjordes i trots mot givna order, av personer som gjorde saker trots att de visste att det inte var tillåtet. Vad du säger är att Sydafrikas regering släppte loss en styrka som den inte hade kontroll över. Jag börjar inse att jag ger dig en intervju som jag har vägrat alla journalister i Sydafrika. Vi står faktiskt inför sanningskommissionen. Vi har underkastat oss den. Jag vill inte verka undvikande, men jag drar en linje här. Jag gjorde ett undantag i ert fall eftersom jag förstår vilken chockerande effekt anklagelserna måste ha i Sverige. Hur spreds våldet utanför Sydafrika? I några av våra grannländer pågick inbördeskrig. Styrkorna där blev också inblandade i vår konflikt. ANC hade baser i andra länder där de tränade människor att tillverka och placera bomber och minor. De hade vapenlager, och de vapnen användes för mord inne i Sydafrika. Därför spreds konflikten naturligt. Hur menar du? Genom sydafrikanska operationer över gränserna. Och hur spreds konflikten till Europa? Än en gång, jag var inte inblandad i och känner inte till några beslut att genomföra någon form av våld i Europa. Så vitt jag vet syftade våra aktiviteter i Europa endast till att samla information och kringgå sanktionerna. Vilket vi var mycket framgångsrika i. Det genomfördes också, som du vet, bombattentat i Europa. Jag vet inget om det. Några av mina kollegor har anklagats för att ha känt till det. Jag gjorde det inte. Ett pinsamt genomskinligt försvarstal från regimen som handlar om att han och hans kollegor inte visste något om det som hände längre ner i organisationen. De visste inget om vad som hände utomlands. Olof Palme var såklart inget större hot mot regimen. Det var såklart bara ANC som var de stora bovarna som utbildades i de andra länderna omkring. Att de svenska ekonomiska bidragen skulle ha hjälpt till att ena olika anti-apartheidrörelser som en svensk diplomat uppgivit vet han såklart inget om. Det är löjligt hur han bara skyller ifrån sig och skenheligt förstår hur den svenska befolkningen måste känna. Vi läser även vad ANC-ledare säger om regimen och Palmemordet. Rubriken är "De ansvariga måste straffas". Igår slog Nelson Mandela fast att FW, de Klerks konservativa nationella parti, som hade makten under apartheidåren, är moraliskt skyldiga att öppet avslöja sin roll i Palmemordet. De som utfört detta fruktansvärda dåd måste straffas med lagens hela styrka, kräver ANC. ANC påpekar att de Klerk inför den så kallade sanningskommissionen sagt att ledarna för apartheidsystemet beklagade övergreppen, men varken beordrade eller sanktionerat dem. Det vore olyckligt om allmänheten skulle bli övertygad om att nationalistpartiets beklaganden i själva verket var ett medvetet försök att undanhålla sanningen, säger ANC-ledningen. Så även ANC antyder att de förstår att det finns mer bakom Palmemordet, som har med regimen att göra. Men det är precis här vi måste förstå kontexten och det märkliga agerandet. Det är nämligen bilden som säger det mesta om den arrangerade mörkläggningen. Den svenska representanten Nelson Mandela och den väststötta regimens avskyvärda diktator, FW de Klerk, som absolut visste vad de Kock och andra höll på med, får alltså Nobelpriset 1993 för att de enas om att sluta fred i Sydafrika. Är det verkligen svårt att förstå hur allt detta kommit till stånd? Vilken nation, även om det löjligt nog är Norge som delar ut fredspriset, har i och med detta strukit ett streck över allt som varit mellan nationerna?
Tror ni även att det var en slump att det just var Desmond Tutu, som även han fick Nobelpriset 1984, som fick vara huvudpersonen i TRC? Så han kunde bevaka Sveriges och regimens intressen i mörkläggningen runt Palmemordet. Det är rimligen så att väst har påverkat regimen att lägga ner motståndet, släppa Mandela ur fängelset, så han kan ena den andra sidan och börja prata om att förlåta och försona tidigare övergrepp. Sverige har med all ekonomiskt och politisk stöttning till alla anti-apartheidrörelser Mandelas stora förtroende i att hjälpa till att fortsätta bedra det svenska folket genom att tysta ner allt som har med Palmemordet att göra. Det absolut mest konkreta belägget för allt detta ligger just i att F.W. Clark och alla de höga generalerna kommer undan all inblandning i det som hänt under alla år med apartheidregimen. Don Clark skyller helt enkelt på att han och de ansvariga inte visste något om vad som hände på Vlakplass, eller vad Coetzee och Don Cook höll på med. Ni minns väl hur arg Don Cook blev över att Coetzee började berätta om vad regimen gjort, men blev samtidigt chockad över att Nelson Mandela nu helt plötsligt var släppt ur fängelset. Det här säger verkligen det mesta. Regimen tog alltså totalt avstånd från de forna soldaterna på fältet, när de redan planerade för hur allt regisserat skulle förlöpa vidare i TRC. Det är alltså när man verkligen följer upp hur Craig hamnade på regimsidan, beordrade Don Cook att döda Peter Castleton. Hur Craig skulle rentvättas med en konstlad politisk bana. Hur Anthony White ska rentvättas med att hålla på med trä. Medan Dirk börjar arbeta för ANC och berättar om allt som han varit inblandad i och visste om. Det blir väldigt tydligt under TRC vilka som får sitta och be de drabbade och anhöriga till drabbade om förlåtelse, medan Craig bara säger att han gör det för att han är tvungen enligt lag och att det inte har något med ånger att göra eftersom han var en soldat i regimens armé. Det är också otroligt viktiga i sammanhanget att förstå att flera av de personer som offrade sina liv för regimen gjorde det för att bekämpa kommunismen. Att verkligen försvara den sista vita kristna utposten i södra Afrika. En form av befrielsekrig. Vi läser ännu en gång ur boken Into the Heart of Darkness av Chuck Pau. Paul Van Buren, a death squad policeman who applied for amnesty for a spate of murders, bombings and torture during the 1980s, is at least honest when he says that at the time he enjoyed what he did because he thought he was busy with a big and important mission, fighting communism. And the death squads were not a place for sissies, but for men who would unflinchingly carry out orders without even knowing why they were pulling the trigger or planting the bomb. You ask no questions, you hear no lies, was the explanation of Captain Ralph Gevers when he explained why he obeyed an order from Eugene de Kock to execute an activist at point-blank range and blow his body up with explosives. The death squad's culture, its techniques, skills and methods had much in common with those of a gang of ordinary thugs. What distinguished the squad's members from common criminals was that they believed themselves to be fighting a secret twilight war against an evil enemy. Any method that could lead to the destruction and disruption of the enemy was permitted and tacitly condoned. In committing these atrocities, there was one golden rule: never get caught. They referred to it as the 11th commandment. They were once closer than brothers, bound by blood. Like the Sicilian mafia, treason was punishable by death. But when the brotherhood broke apart and the truth started to emerge, brother ate brother, love turned into hate and respect became revulsion. Van Buren, I would never have done this under normal circumstances. I did it for my country and my people. I was fighting communism. Van Buren joined the South African police in 1984. He said that day after day he and other recruits heard about communism and the total onslaught. As we know from the evidence of Eugene de Kock and Dirk Coetzee, young recruits were subjected to the most blatant form of brainwashing and disinformation. There was always talk of war and communism and the Swart Gevaar, Black Danger, and that we have to stand together to combat the onslaught. I didn't really listen, but it must have made an impression on me. In those days, a Kaffir was a Kaffir. But we were not racists, you know what I mean?
This is how Eugene de Kock saw himself and his men. After he took command of Lackblaz, he designed a unit emblem and chose the honey badger. The animal was set against the red background of the African continent, which represented all the policemen who had spilled blood in their fight against communism. Do you never feel guilty about anything you did? Harold Cephala disturbed me, because he wasn't scared of dying. He died with dignity. The other two I didn't care about. They were like all the others. I do feel bad about innocent women and children that might have died. But I never have any nightmares. Do you think it was worthwhile? At the time I was proud of fighting communism, but if I think back about it today, we didn't make any difference. We wasted our time. Are you in any way sorry for what you did? I can't say to the victims or their families that I'm sorry. They're empty words. I would rather say nothing, because it's too easy to say you have remorse. Fundera i just denna kontext på hur mycket du har hört om att regimen i Sydafrika slogs mot kommunismen. Var det så att Sverige inte gärna ville förknippas med den, samtidigt som de stöttade samma motstånd mot apartheid? Var det för att dubbelspelande Sverige skulle låtsas stötta ryssarna i Afrika och sedan kunna spionera på ryssarna för västs sida? Finns det inte då en rimlig förklaring att efter att muren i Europa fallit, blev en naturlig lösning med ett demokratiskt val i Sydafrika, där Mandela fick vara den som enade landet, samtidigt som regimen fick fortsätta att äga det mesta? Och där den drabbade svarta befolkningen skulle förlåta och glömma genom att de fick berätta om det de drabbats av i TRC. De fick se några få utvalda syndabockar, ta på sig allt, verkligen allt, som regimen varit ansvariga för. Allt detta bekräftas just i flera av de intervjuer med offren, där de verkligen hade velat att de högt uppsatta i Sydafrika fått sina straff, eller i alla fall erkänt vad de var ansvariga för. Men ingen av dessa erkände någonting. De skyller bara på att båda sidor i kriget gjorde sig skyldiga till fruktansvärda övergrepp. Fundera verkligen på hur efterspelet i Sydafrika lyckades efter så många år av konflikter och fruktansvärda händelser. Vilka regimer som hade möjlighet att påverka en förändring i den riktningen som landet gick? Är det inte i denna upplösning som Palmemordets gärningsmän faktiskt har haft en stor betydelse för utvecklingen? Är inte det en rimlig förklaring till det lagda locket och hur städat och bortrensat alla uppgifter kring Palmemordet blev under TRC? Det är just i denna kontext som man faktiskt måste ställa sig den otroligt avgörande undersökande frågan. Vad handlade då egentligen de kockbomben om? Var det verkligen bara något som de sa i förbifarten i samband med TRC 1996? Är det verkligen ingen annan som ens ställt sig den frågan? Vad var motivet? Är det de kock som monster och massmördare som bara slängde ur sig vad som helst? Råkade han försäga sig? Vad skulle motivet till det vara? Var det bara så att han inte hade mer att förlora när han ändå skulle få hundratals år i fängelse? Varför gjorde han det i just detta sammanhang? Vid denna tidpunkt? Vi läser i samma bok igen. And then in July, the band of Lackblaz old boys switched sides and became state witnesses. Altogether 6 new witnesses were moved to hideaways where they swore affidavits against the man whose orders they had once obeyed so faithfully. De Kock was alone and deserted, his visitors mostly limited to Peter Castleton, who took him a chicken every Sunday, and an ant. He wasn't just abandoned by the generals, he was abandoned by the entire political structure. And therefore everybody from the top down, when they realized the chips were down and that some unpleasant truths were going to come out, ran for cover. And he was left there, the rabbit in the searchlight, says Craig Williamson. Castleton, who had spent 4 years in prison himself, believed that Eugene de Kock was not going to survive his sentence. All the killing has wrecked and ruined him, especially because he didn't have any backing from the generals. Prison is going to kill him. He won't do it. It will finish him. His conviction became a mere formality, and when he took the stand in September 1996 to testify in mitigation of sentence,
He was partly driven by a desire for revenge against those who had left him to bite the bullet. Nobody who knows war wants war. Politicians start a war, but we have to end it. In the meantime, they just become fatter and larger. If I look at the last 2 years, it seems as though I was the only white man who fought against the ANC. Everybody is now a reborn supporter of the ANC. De Kock dropped a small bombshell in giving evidence when he said that Craig Williamson was responsible for the murder of Swedish Prime Minister Olof Palme in January 1986. As it later turned out, there was no substance to his allegation. Ackerman, you are trying to divert attention from your own criminal deeds. De Kock, no, that is not correct. Ackerman, shouldn't we solve JF Kennedy's murder as well? De Kock, I was still too young when that happened. He painted himself as a young Afrikaner boy who had become the knight of the generals and the peerless executioner of apartheid. He had ridden forever onward into war, first in Rhodesia, then in Namibia, and finally in South Africa. His superiors had flocked to Laplas to pay homage, to shake his hand, to pin yet another medal on his chest and to toast his latest bloody victory. From the comfort of their round tables, they had plotted and given orders and condoned and encouraged their killing machine. And then, as the war had appeared lost, they had disowned their hero. Förstår ni nu att det absolut inte var i förbifarten? Det var ingen slump. Det var i helt rätt forum för att ge igen på alla de ansvariga som helt kommer undan medan han och hans vänner råkar mycket illa ut. Att de själv bara ser sig som en soldat i regimens tjänst, precis som Craig, men till skillnad från Craig får de ta allt straff för vad regimen visste om och stöttade. Det var i denna kontext som han inte hade något mer att förlora och ville då i alla fall lyfta den händelse som regimen och Craig låg bakom. Lyssnar man på de själv under TRC finns det en mycket intressant uttalande, så förstår man väldigt väl hur han, i likhet med Milgram-experimentet, drog paralleller mellan Hitler och regimens företrädare som han blivit inskolad i under alla år i säkerhetspolisens utbildningar och gerillakrigen i Rhodesia. Det är precis det som Rian Stanley vittnat om. De var en ledare, en helt naturlig och grymt bra soldat som var otroligt effektiv i att bekämpa regimens motstånd. Förvisso på ett fruktansvärt sätt, men väldigt effektivt. Förstår ni då den bitterheten han måste känna, som helt blir förd bakom ljuset och sedan kastad åt vargarna? Helt plötsligt förstår man verkligen varför han nämner Palmemordet i det sammanhanget. Han vet ju också att Rian Stanley har alla uppgifter som styrker det. Kan man kanske nu få en ännu bättre bild över relationen mellan de Kock och Castleton och hur de båda utnyttjade personerna faktiskt kunna hitta stöd i varandra? Det de Kock, precis som Rian Stanley rimligen inte har en aning om och förmodligen inte ens förstår, att vid denna tidpunkt har svenska politiker, svenska myndigheter och svensk media redan avsiktligt och arrangerat satt dit en blandmissbrukare från Sollentuna för mordet på statsministern och fått honom dömd i svensk domstol. När han sedan frikänns lämnas han över till media som får fortsätta utnyttja honom och dra honom i smutsen, så alla ska tro att det ändå var han som gjorde det, men bevisningen räckte inte. Detta händer även fast behinderorganisationer i Europa redan är avslöjade och att den även funnits i Sverige. Det är alltså när man först sätter sig in i dessa personers liv och hur de kom att bli sådana effektiva soldater i regimens krig, man får en bättre förståelse för hur dessa olika öden förändrades efter regimens fall. Det förklarade väldigt tydligt på vilken sida de befann sig på. Det förklarar även vilken roll och sida som Sverige och väst hade i att påverka händelseförloppet i Sydafrika. Det går bättre att förstå varför så mycket bistånd gått till Sydafrika genom åren, hur vi skulle ha en totalt misslyckad tillställning där nere för att sälja på Sydafrika JAS-plan. Men det är även här man måste lyfta in den mediebevakning som skedde i Sydafrika i samband med Donkop-bomben. Var det någon journalist som grävde i varför Donko sa som han gjorde? Var det verkligen bara i förbifarten, med allt ni nu vet?
är det bara lättare att vifta bort när media målar ut Don Cox som massmördare, lögnare och bara sa det i förbifarten för att man inte vill gräva i varför han sa det i just detta sammanhang. Eller var det bara ett mycket rimligt avsiktligt nämnande från en person som var så otroligt medveten och bitter på att han blev helt lämnad i sticket av den regim och dess företrädare som han ägnat hela sitt liv att kriga för? Att göra så otroligt fruktansvärda saker i en tro på något som nu inte längre fanns kvar och kunde stötta honom. För att med denna nyanserade redogörelse även avslöja hur mörkläggare väljer att förminska Don Cox bidrag för oss svenskar, så kan vi väl bara stämma av hur Gunnar Wall formulerar sig om Don Cox-bomben. Det ska understrykas att det är en Don Cox som under en rättegång hävdade att Sydafrika och Williamson låg bakom Palmemordet var tydlig med att inte erkänna någon som helst inblandning i mordet för egen del. Och varför Don Cox valde att göra sina uttalanden är inte så svårt att föreställa sig. Han befann sig i en desperat position sedan han åtalats för en lång rad allvarliga brott som han inte beviljats amnesti för, och rättegången slutades för övrigt med att han dömdes till 212 års fängelse. Han blev dock villkorligt frigiven 2015. Samtidigt har Don Cox uppgifter inte varit tillräckligt exakta och verifierbara för att kunna tas som sanningen om vad som skedde på Sveavägen, och saken kompliceras av att han själv utsatts för misstankar om inblandning i mordet, till och med på plats i Sverige. Frågan om Sydafrikaspåret fortsätter tills vidare att vara obesvarad. Är inte detta väldigt avslöjande? Gunnar försöker alltså få det att låta som att Don Cox befann sig i en desperat situation. Och att det var därför som han bara slängde ur sig detta. Alltså, antyder att det var en lögn för att han skulle förhandla med något, menar då Gunnar. Märk väl hur Gunnar också använder sig av uttrycket, inte så svårt att föreställa sig, vilket då ska antydas att det är självklart, att det var anledningen till att han sa det. Självklart ska uppgifterna viftas bort som osäkra och verifierade, och att källan icke är trovärdig, eftersom det finns misstankar om att han skulle vara inblandad själv. Samma Gunnar som skrivit många böcker kring Palmemordet, dykt upp i många mediala sammanhang, så fort det producerats något nytt villospår, och sedan skrattar hela vägen till banken av alla pengar han lurat av vanliga hederliga sanningssökare. Så åter till frågan, är det inte någon annan som är nyfiken, undrande eller granskande kring varför Don Cox säger denna helt avgörande och viktiga sak i just detta sammanhang med hela världens blickar på sig? Boken som Pau skrev, som jag citerat ur, kom redan 1997. Har inte ens beskrivningen av boken lockat någon av dem som har haft en misstanke mot Sydafrika för att ligga bakom mordet? Har Stig Larsson, Jan Stocklassa, Sten Flygare, Gunnar Wall, Lars Borgnäs läst boken med denna mycket träffande beskrivning? Jacques Pau has been an investigative journalist for more than 3 decades. Before the phenomenal success of The President's Keepers, he spent years tracking down apartheid death squads. Into the Heart of Darkness, first released in 1997, was the result of this work. Despite official denials and cover-ups, the rumors of apartheid's death squads have now been proved to be all too real. Hundreds of anti-apartheid activists were killed and thousands tortured by a group of bizarre assassins, the foot soldiers of apartheid's secret war. Jacques Pau has been more closely involved with apartheid's killers than any other journalist. For more than 7 years, he has hunted them down and become a witness to their secret and forbidden world. Into the Heart of Darkness will take you on a journey into the minds and lives of the men who went out to kill and kill again. What caused these souls to become so dark and guided them to so much evil? Efter att läst denna bok som verkligen går på djupet kring Don Cox, ända från hans uppväxt, så förstår man verkligen vilken fullfjädrad och effektiv soldat han var, och som var helt hängiven och hjärntvättad av regimen i det krig de upplevde att de befann sig i. När Don Cox sedan nästan helt själv fick stå för allt som gjorts, när forna vänner och kollegor vittnade mot honom för att slippa egna straff, och alla ansvariga vägrade att befatta sig med vad de såklart visste om, och Dirk Coetz erkänner både det han själv varit inblandad i,
men såklart även vad de Kock och andra gjort, så är det verkligen inte så svårt att förstå hur de Kock, i det hårt mediabevakade sammanhanget, när han redan visste att han skulle få bära hundhuvudet för regimens fruktansvärda handlingar, gjorde vad han kunde för att berätta om att regimen även låg bakom Palmemordet. Det är helt enkelt det som gör situationen rimlig. Det är även efterspelet av de Kocks mycket viktiga bomb som vittnar om hur Sverige och väst fortsatte låta locket ligga på över Palmemordet. Jag hoppas denna lektion i folkbildning förklarar de egentliga omständigheterna kring vad de Kocks motiv egentligen var, och att man alltid måste försöka förstå så pass avgörande och relevanta händelser. Det belyser också hur en mörkläggning av Palmemordet har skett under en mycket lång tid, och på vilket sätt det gjorts av personer som bedragit befolkningen och lurat av sanningssökande personer pengar medan de gör det. Så, välkomna till ljusläggningen av mörkläggningen. Om ni fortfarande finner min argumentation provocerande, så är det av folkbildande skäl. Det är ofta, när man verkligen påverkas, blir omskakad, blir irriterad och upprörd, som något händer igen. De som då väljer att fokusera på beläggen och en vanlig mänsklig rimlighet kommer då mycket fortare förstå nya saker och utvecklas och bli mer kunskapsbaserat kompetent. För andra som provoceras, där reaktionen bara upptas av ilska, hat och att man känner sig dum, så kommer det bara ta mycket längre tid innan bitarna faller på plats.